vi har en egen finallåt också, så det beror på Elvis. Så är det ju. Sen förr i tiden var det så att efter Cadillac så brukade jag springa rätt ut till Kalle, våran turnéledare, som stod med öppna dörrar med en bil då. Så här, och så var jag borta. Hela gruppen för övrigt. Så stod ni där och undrade, vad tog vi vägen? Vad tog de vägen? Ja, och så nästa år när vi kom tillbaka till folkparken i Husqvarna till exempel. Då hade ni lärt er det där, så då stod ni i vägen för oss istället när vi skulle åka därifrån, så vi kom aldrig iväg. Men det var ju då och tid. Oj, oj, oj. Nu för tiden har vi lagt av med allt sånt där. Det lönar sig inte. Det tar sån jäkla tid innan färdtjänst kommer i alla fall. Så. Så det är lika bra att vänta och ta sina extra nummer och grejer. Så kommer de tids nog. Jajamän. Ska vi sjunga den här låten tillsammans med publiken? Ska vi inte det? Ja, den tycker jag är bra. Kommer publiken. Som vi alla kan. Även du som vet vad Sniflers kan där, va? Jag har en idé på att vi skulle sjunga lite Backen nu tillsammans. Vi är så inne nu med allsång. Nu har vi alltså allsång från Österängen. Kommer i tv nästa år. Med Tommy Blom som programledare. Och jag som bisittare. Ja, det vet jag fan om du får vara programledare. Men vi kommer bestämma. Ja, okej. Okay. Tillsammans sjunger vi denna underbara stora 16-årslåt innan vi drömde.